Kjellom på välkomna till en ny video av min YouTube-kanal. Mitt namn är Martin Olsson och idag tänkte jag göra en ny video. Jag hade en på min kompis och min YouTube-kanal så gjorde jag en video där jag reagerade på vår första video. Nu tänkte jag reagera på min förra YouTube-kanal och när jag gick in i kommentaren, eller min förra YouTube-kanal, och när jag kom in i kommentaren här så var det någon... Nu är den inte kvar för jag rapporterade den kommentaren, men det var någon... Fredrik Hammar tror jag han hette, som bara, så jävla dåliga YouTubers. Av någon anledning. I alla fall, jag tänkte reagera på min förra YouTube-kanal. Den här videon kommer väl lite längre än mina vanliga videos, men ja. Och just det, jag är i Helsingborg nu, vad som vet. Och jag har inte facecam nu heller. Och det här var när vi var på ett militärmuseum i Kristianstad. Då körde vi med lite stridsvagn och sånt. Jag vet inte varför, men i början så struntade jag i att prata. Och jag bara la till en massa text. Som typ här, hallå allihopa, jag och min kompis här på artillerimuseumet. Jag vill bara säga att nu har jag stannat på 4 prenumeranter under, alltså så skitlång tid. Så alla som ser den här videon, som inte har sett mig innan, prenumerera gärna och slå på notisklockan och allt sånt. Men i alla fall, nu börjar vi kolla på den här videon. Klipper. Så här kör den då, men jag tror det här var någon gång 2019. Om jag minns rätt. Och där skulle jag vara sarkastisk och skriva det går fort. Jag vet att om ni ändå vill se den här videon, hela videon, så kan ni bara gå in på YouTube-kanalen Martin King, alltså som sagt min förra YouTube-kanal. Då ska ni se, den har 4 likes. Jävlar, och en tumme ner. Säkert som den jävla Fredrik Hammar. Jag ska nu spola fram lite för jag tror inte det händer någonting i början. Och just det, den stora stridsvagnen där. Den stora stridsvagnen där till höger börjar de köra med sen. Och just det, där är Mattias. Jag vet inte varför jag filmar honom. Men tycker ni att Sveriges militär, eller så man ska säga, är dåligt? Skriv det i kommentarerna. Om YouTube inte har tagit bort kommentarerna, för det gör den ibland. Jag tycker att det är halvt bra och dåligt. När fan kör de med den stora? Oj, men jag klipper till pinsa. Tjena, den är vi är på artillerimuseum. Den här är redan. Ja, vi är på artillerimuseum. Så... Just det, Mattias köpte en militärhjälm. Eller skottsäker hjälm. Och sen så, efter det så vill jag också ha en. Så jag har en sån här hemma nu. Om året, eller? Ja. Ja, det verkar inte hända så mycket. Jag längtar att jag ska börja köra med den där. Det gör man. Du lät som en idiot när du bara... Nej, Mattias är inte en idiot. Jag är en idiot. Eller jag var i alla fall en idiot på den här tiden. Ska du lägga ut här på båda kanalerna? Ja, det kan jag ju för fan. Ja, det kommer bli 2 videos idag, bara som ni vet. Men det är för att jag jobbar... Jag vet inte. Jag och Mattias ska leka imorgon. Men jävlar, jag vill ha en stridsvagn. Alltså, ni tycker ni... Alltså, jag har aldrig sett en stridsvagn i verkligheten. Nej, det var första gången jag sett en stridsvagn faktiskt. Typ GTA.
med min strutter ska man slå upp där så. Det här artillerimuseumet är en gång om året. Det ska vara någon gång här i sommar igen och jag kanske ska dit om Mattias. Så det var den första videon. Den har 38 visningar. Jag hade 29 prenumeranter på den tiden. Nu har jag 4 av någon anledning. Just det, jag har lite andra grejerna. Då har vi Fortnite-vapen IRL. Och just det, den där. På den här, för den här videon var tydligen upplevd för 8 månader. Så jag kommer ihåg att någon gång... Vänta, vad när fan var den här? Den 2 oktober 2019. Ja, någon gång där, den 1 oktober tror jag det var. Då så hittade jag den där frag. Och sen en dag efter tänkte jag så, jag borde nu göra en video på detta. Ingen kommentar. Ingen har kommenterat någonting och... nej. Så, nu får vi välkomna till en ny video på min kanal. Mitt namn är Martin och så nu tänkte jag... köra ett nytt spel som jag hittar på Playbutiken. Det heter... jag vet inte fan hur man uttalar det, men... jag kallar den Frag. F-R-A-G. Jag hittade det för att jag kollade på sån där Nerf-krig-grej på YouTube. Och sen så hade de en video som var sponsrad av Frag. Och så tänkte jag... nice. Det här spelet finns kvar på, jag tror det finns på App Store, men jag hittade det på Google Play Playbutiken, så ni kan ladda hem detta frag om ni vill. Och så sa de så här, länk i beskrivningen, ladda ner det, så gick jag länken och sen så laddade jag ner det. Spelet var fett nice, jag har testat det några gånger och haft det. Jag vet att spelet går ut på, det var typ något liknande med Fortnite. Eller Fortnite, för det var Battle Royale, om man ska säga. Det var två stycken lag som skulle mörda honom. Ja, jävla gubbe. I alla fall, jag får antagligen spela... Och just det, jag sa i min förra video att jag skulle visa en hackare GTA. Mitt Xbox funkar inte här, så jag får nog vänta en vecka. Eller får jag, så då kommer jag hem till pappa och då kan jag ta med... GTA-skivan till mitt Xbox där. Då kan jag visa om man hackar. Så gå in och kolla på den videon så kan ni se om man hackar GTA. Och sen ska jag göra den. Och sen... jag undrar för en sån här match är på... en sån här match är på typ... vad heter det? En vanlig match är på typ 3 minuter. Lite mer. Kan man inte klättra upp här för jag har ett liv i jord, det kan jag. Det finns ingen livgrej. Alltså, den första videon som jag gjorde på den här Martin King-kanalen. Synd att jag inte har kommit åt den. Så den var så här level 100 cringe. Kom inte där uppe. Varför var det så? Liv. Tack så mycket. Pengar. Och just det, jag kommer antagligen, för nu var det typ så här säkert en månad sedan som jag gjorde en vlogg. Nu kommer jag på att jag ska till något kalas på lördag. Just nu så är det tisdag, så jag ska på något kalas då, och då gör jag antagligen en vlogg. Pengar. Kom igen. Ramla inte ner i havet. Är jag dum i huvudet? Okej, jag tror inte det händer något speciellt den här videon. Nej. Då får vi se. Vi får fler videos här. Visar ett nytt nerfvapen. Vlogg. Och en till vlogg. Den här vloggen kan jag kolla på. Den var typ för 100 miljoner år sedan. Jag studier dig imorgon och idag. Jag har kollat lite så 7 sekunder av det innan för att... och då såg jag typ såhär, tjena allihopa, en massa skit som ingen bryr sig om. Ja. Prenumerera och likea. Slå på notisklockarna.
Och om ni prenumererar så får ni notisklockan och likar så får ni en shoutout. Just det, det var på några tider när jag hade shoutout. Sen var man på jag härmade gården om du vunnit av någon anledning. Alltså jag kommer ert namn kommer stå någonstans i någon video. Så om ni prenumererar så får ni notisklockan och likar och skriver det i kommentarerna så gör jag en shoutout. Var det någon som... Vill du ha någon fråga? Nej. Kommentaren har inaktiverats. Jag vet inte, den gör så här ibland. Den kan göra så på mina nyaste videos nu, men jag vet inte varför. Och det är för att den tror att folk ska typ mobba varandra i kommentarsfältet. Och så kommer jag med svara på den frågan i någon video i framtiden. Men följ mig på Instagram. Det kommer stå någonstans på skärmen. Där kommer stå min Instagram. Och jag orkar inte förklara varför jag heter... Just det, alltså... Nu står det så här, Martin och Mattias. Det var bara för att min egna Instagram hette så. Jag vet inte varför den hette så, men den bara hette så. Och det här är inte den Instagram. Den Instagram som jag har nu kan hitta i beskrivningen på den här videon. Och jag kan säga nu, det är mart.in4043. Följ mig på Instagram. Ja. Ett chill här. Ljudkvaliteten på den här videon är så jävla dålig. För det, alltså, det låter som att jag gör så här hela tiden. Min frisyr är så jävla konstig så jag känner knappt igen mig själv. Ja, du är så jävla dum i huvudet så jag känner knappt igen den mig själv. Men vi har sen. Så, Vänta lite, vart fan var detta? Alltså, nej, jag var hos min syster just det. Jag har gjort en video. Vad fan var det där för? Är det någon som kommer ihåg den videon? Den som jag gjorde... Jag satte min kamera här. Jag började prata. Visade leksaker där på samma ställe. Och jag tror ni vet vem Elina är. Och Alvin. Elina ska komma. Jag ska ha kalas hos Elina och Alvin. Det är då jag skulle ha en snip på lördag. Varför gör jag så här? Men Elina ska komma sen. Ja, det blir, tror jag att det blir över typ klockan 6 eller sånt. Klockan... Okej, jag tror inte jag ser något speciellt i den här videon. Tack för att ni kollade på den här videon. Jag vet inte vad jag skulle säga, men tack för att ni kollade på den här videon. Prenumerera, like om ni vill se de här videorna, så går bara in på... jag vet inte varför, när man söker på Martin King så kommer av någon anledning till kanalen upp. Det kommer upp någon annan kanal från någon annan som heter Martin King. Men ni kan gå in på min och Mattias kanal, alltså Martin och Mattias. Och sen så går ni in på kanaler som finns. Det finns här videos, community kanaler om. Där går ni in på kanaler och så kommer det upp. Om ni vill kolla på den här videon. Tack för att ni kollade på den här videon. Ni får en bra dag och syns i nästa video. Ta hand om er och hejdå.